Idag ska vi prata lite grann om snabblyftblock. Vi kan se på ett snabblyftblock som vi har lämpligtvis här precis som av en slump bakom oss. Det är då egentligen ett ganska enkelt redskap att använda. Vi ska gå igenom det strax. Tänk bara på att när det handlar om lyft så är det säkerhet som gäller och då ska vi veta före vad vi håller på med. Efteråt kan det vara lite för sent. Med varje produkt finns det en bruksanvisning. Läs igenom den. Där finns instruktioner om hur själva redskapet i sig fungerar, men även hur man ska tänka lite grann i en lyftsituation. Säkerhetsaspekter motsvarande. I bruksanvisningen finns också, när vi kommer dit här då, kontrollpunkter vid besiktning, kontroll, slitagenivåer och mått sånt där. Så det här är en bruksanvisning som ni inte ska kasta när ni packar upp redskapet, utan behålla och kunna titta i med jämna mellanrum. När redskapet har varit använt ett tag och vi har tittat i bruksanvisningen och konstaterat att det finns några delar som är lite väl slitna, då finns det i bruksanvisningen också en sprängskiss och reservdelslista och lite artikelnummer och sånt så att man kan beställa hem nya komponenter. Och det gör vi naturligtvis då inte själva, utan det lämnar då till er specialist på området som är vana vid att reparera sådana här redskap. Annars kontaktar ni oss. Ska vi då titta på snabblyftblocket i sig, hur det fungerar. Då har vi det som sagt var här. Det är en väldigt enkel konstruktion. Vi har lyftkättingen och så har vi handkättingen som sitter där bakom. Och den är då oändlig så att man matar den helt enkelt. Matning åt ett håll för lyft och matning åt andra hållet för att sänka ner lasten. Det finns ingen spärr eller någonting att tänka på, utan så här gör man. Tänk på att hantera kättingen i lugnt och makligt tempo så att man inte rycker och sliter. Som jag nämnde så är det en ganska enkel konstruktion och det gör att rörelserna är ganska långsamma. Så att här har du inte frihjul på samma sätt, vilket gör att matningen av lyftkättingen kan ju ta lite längre tid. Annars så fungerar det som alla andra lyftredskap. Vi har en märkbricka där det står vilken lyftkapacitet redskapet har. Det står serienummer och spårbarhet, lyfthöjd på kättingen och så vidare. Kan ni inte läsa den här brickan helt, då ska vi inte heller använda redskapet. Då ska det bytas ut eller framförallt så ska det kanske repareras. Före varje användning av det här redskapet eller vilket lyftredskap det än må vara så ska ni göra en inspektion. Och det som ska inspekteras här då, det är ju hela redskapet naturligtvis. Här har vi lyftkättingen, så den hel och ren ut. Inga skador, böjningar, förlängningar etc. Hack. Samma sak gäller ju även lyftkroken här. Den ska vara hel och ren och inte några synliga skador. Glöm nu inte att den här spärren också ska fungera. Och glöm inte om vi lyfter på kameran lite grann här, så har vi motsvarande, för vi hänger ju upp det här redskapet i någonting. Här har vi en lyftkrok med en spärr. Ska också vara helt och rent och fungera som det är tänkt. Sen är det ju som så att det här redskapet är ju tänkt att hängas upp i någonting för att det ska göra ett tillfälligt lyft någonstans. Då gäller det att det som ni har hängt upp redskapet i, snabblyftblocket alltså, att det också håller för den lasten som du ska lyfta. Så det här är ju minst lika viktigt som själva redskapet i sig. I bruksanvisningen finns utöver instruktioner om själva redskapet också instruktioner och tips och råd hur du ska tänka på när du ska göra ett lyft. Och det är ju ett säkerhetstänk i form av riskanalys etc. Finns det någonting under som kan gå sönder eller skadas, eller någon som kan skadas om lyftet inte går som du har tänkt? Nu sitter den här i en balkklo, men skulle den sitta i en balkvagn så blir ju riskområdet hela vägen. Då gäller det att kolla, finns det någonting någon som kan komma till skada under själva godsets resas gång. Är du det minsta osäker på funktion eller att det känns lite osäkert i ditt lyftområde, ja, men då avbryter vi, tänker vi om och så gör vi en ny plan. Tänker vi efter före så brukar lyften gå väldigt bra.